Det här spelet har fått ratingen M för Mature av ESRB. Rekommenderas från 17 år. Hej hej allihopa! Välkomna till The Walking Dead Mission. Nu ska vi se vad som har hänt tidigare. Previously on The Walking Dead. Ja, det där var ju ganska länge sedan då. Randall should be the one laying there. Not your brother. Ja, det håller vi med fortfarande. Pete, if you're sure about this. Ja, just vart tog Pete vägen? Han offrar sig ju där. Och så stack vi iväg i superresebåten där. Ja, mm. They had some supplies just sitting out and Norma caught me. I didn't think she was going to, but she let me go. Ja, just det, så såg hon sin dotter där i what is it? I horden där. Såg väl den en gång sen va? Ja, just det, så sköt i han som inte har gjort någonting. Det fick du sota för. Kashmack sa det då. Han borde inte bli en zombie sen heller. Men det slag mitt i panna. Ja, då ska vi påbörja episod 3 här då. Vad är det där? Det är Missions döttrar tror jag. Oh, det var helt rätt i. Nej. Vart är vi? Är vi på båten igen? Nej, two weeks earlier. Ja, då är vi på båten igen i och för sig. Fast förut. Hänt lite grejer sen det här. You're not thinking about jumping. Because if you do, I'm gonna have to come in after you. Not looking forward to that. Water's gonna be an ice bath. Really, you'd come after me? You're one of us now. And I can't be the only brains around here. Freezing my ass. Han har jack och har en väst. Yeah. Han står och fryser. Coffee warm you up. Go on. Take a sip. Han är snäll så. Vilken mugg. God damn, Oak. You can't call it coffee when more than half's whiskey. You sound like my ex-wife. She ja, varm lär nu blir jag fan. Ja, den var ju bra. Ja, det är inte. Och därför jag skrattar jag för sig, jag tycker att de har skämt. I despised a lot of them when I first got on board. But they grow on you. Like mold they are. Nah, sorry, that shit isn't it. They're growing on me too. Kind of nice that people can still joke around. It's a fine line between the court jester and the village idiot. You can guess which side I think he's on. Before I joined up with Pete, my brother and I were cooped up. Jag undrar bara lite grann vad det här har med storyn att göra egentligen. Det var ju ganska mycket action sist. Happy people. But then a young girl got taken. We followed a trail. It wasn't hard with all the blood. Ended up cornering the people who took her in this warehouse. Vanligt folk som tog dem, va? Only I came out. Oj då. You did the right thing. And it got my brother killed. The right thing can kiss my ass. A few weeks later I came across Pete, ways up the coast.
He saw that look on my face and he offered me a job. Didn't ask any questions, didn't turn me away, just welcomed me in. Pete's a good goddamn egg in a rotten world. Ja, Pete är faktiskt en okej liten dude. I'll drink to that. Well, I think Berto's little routine is winding down, so we can finally play cards. Care to join us? It'd be nice to have you there. Deal me in. Oj, vilket skutt du gjorde. You might regret it when I win that machete of yours. Vad ypperligt egentligen att vara på en båt i det läget. Det skulle jag tycka var... Va? Vilken prestation för ingenting. Jag har klickat 3 gånger, typ. Hej, du är död. Inte mycket kvar av det. Oh god, he's dead. Ja, lite grann. Jag tyckte det var en rolig grej. If he's dead, so are we. Ja, han fick fan... He got what he deserved. Ja, faktiskt. Mom's not gonna care why you did it. I wanted this. I did, but seeing him now... Han var inte så mesig. I wish I'd been the one to do it. Huh? It was my dad, my family. Du är ingen mördare. Oj, sorry. Jag råkade trycka på space, då pausar det. Tränade amerikansk fotboll igår och skadade den inhållna lite grann. Så den är lite... Örkar inte hålla upp den riktigt. Jag menade att han inte ruinade allt. Ja, det gjorde han ju faktiskt. Det lät som Pete, ju. Hör du inte? Yeah, han lever alltså i alla fall. Nice. Something's happened. Okej. I don't have much time. Did you... Where are you? Did you get away from Norma? Va? Something you have to know. Norma and her people, they have the crew. What? Sadiq, Oak, and Berto. No. Don't worry. They're all in good hands here. But them staying that way is up to you. So listen closely. I'm willing to trade my brother for your friend. Ja, nu kan du få honom tillbaka. But anything you do to Randall, I will do to them. Do you understand? Upsi hoppsi. Inte kan man, han bli en zombie. Han ser ut att ha hjärna ganska trasig. You don't know us anything. I just want to keep them safe. That's my deal, Michonne. I understand. That's what I like to hear. Säger det och så... We'll be there by sunrise. Kommer vi på någonting smart. Be ready for us. Undrar hur vi ska lösa det här. Oj, lite lagg. Okej. Han kunde bli en zombie fast vi har slayen så pass hårt. Det kan vi ju dra nytta av faktiskt. Inte prestationen, nämen. Som jag har sagt förut i det här spelet, jag gillar inte att få prestationer utav att bara spela spelet, utan hur gör den speciellt? Typ lyckas och hopp långt eller ja, vad som helst. Någonting som verkligen är en prestation, inte spelet spel. Walking Dead, Mijon. Jag gillar det här introt, det är riktigt coolt faktiskt.
men lite långt. Hur lång tid har vi spelat in? Ja, lite stund till kör vi. Ska se hur vi ska lösa det där då. Vi vill ju ha tillbaka hela crewen till båten, helt klart. Men Randall blir svår att ge tillbaka. I alla fall levande eftersom han är död. What we deserve. Det hade alltså lönat sig och behållit den levande. Det var ju synd. Coming here for her brother. When she sees what we've done to him. Well, det gör hon inte nu i och för sig. At least he can walk, right? If you can call that walking. Norma wants her brother. It's not like there's another option here. The bag helps a little. The bag helps. A little. Du behöver få tyst då. And then what? Jag tror att det blir lite skjutning åt bägge håll. Men vi har nu vapen förresten, har vi det? Norma's not gonna leave us alone. Nej, vi måste nog dra härifrån. Just because we gave her her brother back. Even if he was alive, we still burned all their shit. So we run. After you trade for your friends, we haul ass to the back gate and get the hell out of here. But she take the house. Let her have it. She knows where we are now. Hiding isn't an option. So let's just go. What do you propose we go? I don't know. Does it matter? Anywhere would be better than here. Det. I can't fucking listen to this. Sam, kom tillbaka. Sam, come back here. Vi måste faktiskt lösa det här. Sam! Not going anywhere. Är du säker på det? Men jag vet ju också, ska vi försöka begrava den. God damn it. Sam, stop. Maybe you're all ready to walk away, but I'm not just gonna leave him like this. Ja, det behöver vi inte göra. Det är fortfarande mitt i natten. Vi ska ju inte komma förrän solen går upp. We couldn't give my mom a real funeral. My dad and I had to bury her here. Just the two of us. He'd want to be with her. Jag förstår ju. I understand. You should be buried with your mom. But we can't focus on that right now. We have to be ready to leave. I'm not going. What? Sam, you can't still be thinking. My mom is here, Paige. Everything I have of her. And Greg, if you want to leave, go ahead. But I'm not coming with you. Ska du sitta här när de andra kommer med maskingevär och grejer? Alltså ska jagas allihop. Nej, inga såna här konstiga syner nu. I'm sorry. But I can't go. This house meant everything to my dad. It's all I have. Du kan inte stanna. I know you don't want to. But leaving might be your only option. It isn't safe here anymore. I know, but I can't just give up. Men det är inte att ge upp. Det, ge upp gör du ju genom att stanna. No matter what happens, thank you. I owe you my life. Sorry it took me so long to say it. Och ändå ska du slösa bort det. Vi hjälper henne.
Då kanske hon lyssnar på sen. Om vi ska försöka fly eller göra någonting vettigt. I know it's stupid, but I have to finish this. I've got some weapons stashed in my room. Old duffel bag. Should look familiar. You should make sure everyone's armed before Norma gets here. Vad bra, då har de i alla fall vapen så att de kan försvara sig. Men hallå, dessa prestationer. Åh, får vi röra på oss? Det var länge sedan. Kan vi äta lite? Nej. James, vems rum är det här? Är det den där vi ska titta i? Vad gör du, unge? Wanted to know what it felt like. I wasn't gonna shoot it. Just. Hur känns det då? How does it feel? It's heavy. Kanske finns något bättre. Empty. Can I help? Oh. I want to do something. Sure, go ahead. Those slide in there. Round side forward. How could they just die like that? Greg and Dad. Det är sånt som händer i den här världen. What am I supposed to do? Det är okej att vara rädd. Scared sometimes. I'm not afraid. The guy who did it killed my dad. He's gotta, I mean, the things he said, the way he was laughing about dad. Randall is dead, James. I killed him. Det kanske var dumt att säga det förresten. Kanske han försäger sig sen. To the house. Sam's hurt. If she... They can't hurt her too. You have to stop them. Your sister's tough. Var det inte en liten bror till någonstans? Here. Vad fan är det? I don't know if I'm ready. You know, to have one. Give it to your sister. Norma's on her way. Things could go wrong in a hurry. Ska vi se till att alla andra har vapen också? She didn't always come to this. Någon gång kanske lugnar ner sig. Men nu börjar du bli riktigt psyksjuk här. Jaha. Jag tänkte att det var något helt ny. Make sure Paige is has ammo. Gick hon upp då? Eller är hon här borta? Nej, inte här. Vad är det här? Iron poker. Det är vi able to look at that the same way again. Ja, just det, var den vi hade att stoppa blödningar i Sam. Så var det. Vad är det här för dörr? Kunde jag inte göra med. Då går vi upp då. Ladda, ladda. Men ja, jag tror att vi gör så då förresten. För nu har det ju gått ett stund här. Vi gör så där. Och så säger vi tack för idag. Om det här är första avsnittet ni ser utav min Walking Dead-serie med Michonne, så finns det en liten länk upp till höger här nu där ni kan klicka, så kommer ni till det första avsnittet, så kan ni se det här i början så att ni hänger med i vad det är som händer.
Annars så säger jag tack så mycket för att ni har tittat idag. Lämna en like, lämna en kommentar, börja prenumerera om ni inte redan gör det, så ses vi snart igen. Tack så mycket, hejdå!